Hallå där fantastiska, magiska, underbara du! Tusen tack för att du är här precis just nu. Vi ska göra en flödesaktivering tillsammans, så vi kommer bara sådär djupdyka in i den du verkligen är. Är det första gången du gör någon flödesträning, ta det lugnt. Du klarar det här. Alla klarar det här. Och är det 151:e gången du gör en flödesträning tillsammans med mig, var med, för att alltid så faller vi ännu djupare in i den du verkligen är. Det är det som gör den här träningen så himla rolig. Vad som skiljer flödesträning från meditation är att i flödesträning så är vi aktivt medvetna, närvarande till stunden så som den är, istället för meditation där vi bara faller ut och bara tillåter det som vill ske får ske. Här är vi aktivt närvarande, vilket gör att du kommer uppleva att det är en aktivering som sker inom dig, in till den du verkligen är. Okej? Så vi bara sätter oss till rätta. Och jag skulle rekommendera att du faktiskt sitter och inte ligger den här gången, som vi gärna gör när vi mediterar, utan sätt dig upp. Båda fötterna på marken. Och känns det inte bra, så lägg det ner. Det finns inget fel sätt. Bara att man kan få mer eller mindre ut av själva känslan. Så bara var här. Sätt dig till rätta. Öppna dina händer. Det är en gåva som du ska ta emot. Du kommer uppleva den i dina händer. Du kommer uppleva den i hela din kropp. Och bara slut dina ögon. Och ge dig själv ett djupt andetag. Och bara vara här. Och bara vara nu. Och bara bli nyfiket medveten till det som är precis just nu. Och ge dig själv ett djupt andetag. Och tillåt dig att slappna av. Lite till. Bli medveten om att du har ett par fötter. Att du har vader och smalben. Bli medveten om att du har ett par knän. Ett par lår. Bli medveten om att du har en höft. En mage. Och ett bröst. Bli medveten om att du har en rygg. Och en hals. Du har axlar. Armar. Händer. Och fingrar. Bli medveten om att du har ett huvud. Där du även har ett ansikte. Du har en hjässa. Och låt din uppmärksamhet gå förbi. Och ge dig själv ett djupt andetag. Och bara fall djupare in i din upplevelse, hur den än är precis just nu. Och var ödmjuk mot dig själv om det här är en ny grej för dig och det växer frustration och det är tankar och det här är kämpigt. Tillåt dig att bara nyfiket lägga märke till hur din kropp reagerar, hur dina tankar reagerar. Om din kropp är spänd eller avslappnad. Och ge dig själv ett djupt andetag. Den här aktiveringen sker när du är villig att vara här och uppleva den här stunden oavsett hur den är. Eftersom att det alltid finns en frigörande, helande, läkande
expanderande energi som vill dundra in i ditt system, i din kropp och frigöra dig från det du inte längre behöver bära på. Och det är här som du medvetet kan träna dig till att öppna upp dig till flödet. Och ge dig själv ett djupt andetag. Och bara slappna av. Lite till. Bara bli närvarande till de ljud som är runt omkring dig. Och om du upplever tystnad, lyssna igen. Vilka ljud gömmer sig i tystnaden? Och ge dig själv ett djupt andetag. Bara slappna av lite till. Och bara bli närvarande till vilken lukt det är runt omkring dig precis just nu. Utan att värdera. Bara vara medvetet närvarande i din flödesträning som är och sker precis just nu. Bara genom din vilja att vara här tillsammans med mig. Och ge dig själv ett djupt andetag. Och slappna av lite till. Och vi välkomnar allt med dig. Dina tankar är välkomna här. Dina känslor är välkomna här. Allt med dig precis som du är. Precis just nu är välkommet här. Och ge dig själv ett djupt andetag. Bara slappna av lite till och fall djupare in i din upplevelse med dig. Som du gör med lätthet när du inte värderar stunden utan att du istället observerar hur det är precis just nu. Känn efter så du är avslappnad i din kropp. Släpp dina käkar. Och bara känn hur tyngdkraften drar dig neråt och hur den frigörande, helande, läkande energin expanderar inom dig. Precis just nu. Precis just nu öppnar vi upp till flödet inombords. Så bara var här och bara nyfiket upplev den här stunden precis just nu. Och ge dig själv ett djupt andetag. Och bara var ödmjuk mot dig själv i din upplevelse som du har precis just nu. Du är jätteduktig, du gör allting precis på rätt sätt och ju mer villig du är att bara slappna av i närvaron med ditt flöde så upplever du vad som sker inom dig precis just nu.
själv ett djupt andetag. Och tillåt dig att slappna av lite till. Och fall djupare in i den du verkligen är. Och in i den här stunden som existerar precis just nu. I'm coming home. I'm coming home. Home to love. Home to life. I'm coming home. I'm coming home. Home to love. Home to life. I'm coming home to me. Och ge dig själv ett djupt andetag. Och bara känn hur du slappnar av lite till. Bara bli närvarande till hur det känns inombords. Precis just nu när du är aktiverad i ditt flöde. Och ge dig själv ett djupt andetag. Bara slappna av. Precis just nu. Det här är en aktivering som är en träning. Och ju mer villig du är att vara här och träna med dig in till ditt redan existerande flöde, ju mer ljus, ju mer kärlek, ju mer expansion upplever du inom dig. Och varje gång någonting skiftar inom dig så skiftar det även utanför dig, eftersom att allting utanför dig är en spegling av ditt inre. Och ge dig själv ett djupt andetag. Börja röra på dina fingrar. Börja röra på dina tår. Börja cirkulera lite med dina handleder. Rör lite på nacken. Och i din takt öppna dina ögon. Tusen tack för din tid, för ditt mod att vara här tillsammans med mig. Var snäll mot dig. Fortsätt att expandera in till ditt flöde inom dig. Hej då!